Alldeles strax Riksbankens räntebesked. Hej, hej! Mycket välkomna till vår extra sändning med anledning av Riksbankens räntebesked alldeles strax. Och med mig i studion för att prata om det här har jag Mikael Lundström från Evli och Frida Bratt, sparekonom. Varmt välkomna. Där är ni. Tack. Hej, Frida. Hej, Mikael. Ja, många förväntar sig en sänkning. Om jag börjar med dig, Mikael. Vad tror du? Jag tror själv på en sänkning. Jag tror att Riksbanken vill ge ett meddelande att nu har vi sett det här högsta räntorna och att vi går mot lägre räntor. Och du, Frida? Vad spår du? Nej, men jag tror också att det blir en sänkning baserat på då att inflationsbekämpningen har visat sig vara framgångsrik i Sverige, och vi ser ju allt fler tecken på att konjunkturen är svagare. Så att jag tror att den här risken för en svagare krona då, om man nu går före ECB och sänker räntan idag, den tror jag att Riksbanken kan leva med faktiskt. Mm. Vi har sett en ganska snabb minusränta från en styrränta på normala 4%. Mikael, hur tycker du att räntemarknaden har klarat av det här? Ursäkta. Ja. Vi såg en minusränta och sen snabb höjning till en normal ränta på 4%. Hur har räntemarknaden klarat av det här? Det har nog klarat det helhetsmässigt bra. Att liksom, långa räntan gick aldrig över ordentligt över den korta räntan. Utan räntemarknaden klarade av att prissätta att det här blev toppen och att vi nu är på väg mot en nedgång. Så det ser nog ut som att räntemarknaden har, tycker jag, i stora hela prisat den här rörelsen väldigt rätt. Mm. Jag tror att vi ska ha en graf här där vi kan se hur det är. Jag vet inte om ni kan se den. Här har vi den här grafen. Här ser vi styrräntan de senaste 10 åren och hur den har sett ut. Frida, när du ser den här grafen, berätta dina tankar då. Nej, men jag tänker ju förstås på hushållen då i första hand, där väldigt många hushåll vande sig vid den här räntan som vi ser de här fram till 2022, där vi hade väldigt, väldigt låga räntor, och sen den här väldigt snabba uppgången då, som många hushåll ändå haft det tufft att klara av. Det blev lite av en räntechock för många hushåll, tror jag, att det gick så snabbt, och att Riksbanken var väl inte heller jättebra, tycker jag, i sin kommunikation där när räntan började höjas faktiskt. Där var man lite sen och liksom i princip utlovade låg ränta ganska länge till, och sen så var man tvungen att tvärvända och sen höja räntan. Och ja, många hushåll har haft det ganska tufft i den här omställningen. Och nu kom beskedet att de sänker som förväntat med 0,25 till 3,75. Reaktioner på det, börjar med dig, Mikael. Ja, som sagt, det var förväntat tills vidare, så det är ganska lugnt. Det är så snabbt, så det har inte hunnit hända så mycket. Men det som jag tror att kommer att hända under dagens lopp är att det här var ju ganska långt i priset, så att jag tror att vi kommer att se en i korta räntan en nedgång, klar nedgång på det här, medan då långa räntan kommer att vara mer stabil eftersom det är mer prisat det här. Det är intressant att se hur valutan klarar sig. Mm. Utifrån hushållens perspektiv, Frida, vad kommer de omedelbara känslorna, förstår jag, men vad kommer effekten att bli på det här, tror du, direkt? Nej, men jag tror att vi redan har haft en ganska stor effekt utifrån det här. Det vill säga, vi har ju sett redan hur en del banker har gått före med att sänka sina rörliga räntor just för att den här sänkningen var väntad. Vi har ju också sett att bostadsmarknaden har börjat tina upp. Det beror ju på att hushållen också väntar sig att det här ska hända. Så att en del liksom reaktioner har ju redan kommit. Och det var väl skönt då för den sakens skull att den här räntesänkningen då till slut också kom idag. Lite vårvärme äntligen då för bolåntagarna. Lite vårvärme, och vi hoppas att det även märks i luften snart. Stort tack till Frida Bratt och Mikael Lundström från Evli. Tack för att ni var med oss idag. Tack. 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 Och där sätter vi punkt för den här extra sändningen med det väntade beskedet att Riksbanken sänker räntan med 0,25 procentenhet. Vi är förstås tillbaka 11.30 med fler nyheter från oss här på EFN Direkt. Tack så länge.